Björn Deli. Men han ser lite trött ut, får man säga. Tyvärr. Ser han lite sliten ut? Ja, det gjorde han faktiskt. Ja. Om man ska vara ärlig så. Nu vet vi också att Deli har tröttnat på slutet. Det är så fantastiskt på slutet. Det är Niklas Jonsson. Ja. Kvar att vänta, är du svettig? Det såg också ut vid 5,2 där. Jag var förvånad att det Deli hade tappat mer upp till Örjan. Men han har tagit sen på slutet här. Nu ska vi se. En minut. Vad säger Örjan? Jo, både Smirnov passerat här, men han är en bit efter. Men däremot Alor Stadlob, nummer 84, går in på fjärde plats här, 35 sekunder efter Deli och bara 19 sekunder efter Niklas Jonsson här. Stadlober, Österrike. Nästan fatt Smirnov då. Smirnov går in på en sjätte plats här. Här har vi Ulvang nu. Här kommer Ulvang upp till 5,2 kilometer. Han är i paritet med Torgnys tid nästan exakt. Ja, han är någon efter. Kund efter. Där, 14,45. Han är fem före Niklas bara. Niklas gör ju ett suveränt lopp idag. Det här blir en oj. Dramatisk slutstrid. Det kan vi ju lova. Ja, verkligen spännande. Oj. Ja, jag tror vi har vi någonting intressant uppe i början. Ja, ni hörde tiderna där. Deli leder här, men Stadlob är inte en överraskning på en fjärde plats nu här. Smirnov är borta, han är nästan uppbokt av Stadlob. Du är inte Majbäck snart där. Ja, han kommer där nere. Bra. Längst ner. Ta över och nummer snacka. Nummer 88. Ska vi se. Han har en 30-40 meter kvar till mitt märke. Vart ute i 24 minuter nu. Han kommer att gå in några sekunder före Niklas Jonsson. Han kommer vara 10-12 sekunder efter Björn Deli. Han har några meter kvar till märket här nu. Åker mycket bra här. Forcerar ordentligt. Han kommer få 24-11. 11 sekunder efter Deli. Han är 5 sekunder före Niklas Jonsson här. Plus 11 sekunder för Majbäck. Och har han full fart under skidorna. Och vi vet att Björn Deli har tappat lite grann på slutet. Han har ju tappat alltså 14,5 sekund gentemot Niklas Jonsson mellan 8,5 och målet. Och är det nästan som vi pratar guld snart? Hörru du. Det är första gången du sitter med under ett olympiskt spel. Usch, passar det noga, det är farligt. Passar det noga. Ja, men det luktar lite i alla fall. Ja, det luktar pall. Ja, det gör det definitivt. Stadlober på väg in, han har passerat Smirnov här nu, sista slingan. Stadlober är på väg in i skidstadion någonstans. Vi kopplar bort det en stund nu. Ropa till när du vill in igen, Örjan. Ja, det här är värre än åka, det tror jag. Ja, då är jag aldrig nervös eller då vet man ju själv hur det går. Men det här är ju pirret som 17 är. Ja, det är kul. Vi ska se hur det går till Sanzis tryck. Svetten börjar så småningom komma fram i pannan. Ja. Mr. Majbäck varit ute i 25,5 minut. Här har vi Stadlober. Smirnov ska vara någonstans bakom denne Stadlober, österrikare som alltså överraskning idag. Är en liten överraskningsman denna dag, men nu är det framförallt Christer Majbäck vi väntar på. Startade 2 minuter efter Alvis Stadlober. Andas in här och ta ny sats. Ja, 6-5-3. Nu ska Majbäck, vi struntar i Smirnov och Stadlober så länge. Nu handlar det mycket, mycket mer om Christer Majbäck här som är på väg ner i skidstadion någonstans i snön och dimman där borta. Han är vid Vallabodarna, det är en 300 meter kvar till skidstadion. Och Majbäck har varit ute 26,30. Här har vi Smirnov mot Smår nu. Klockan kommer få stryk av Henrik Forsberg också här. Majbäck har alltså 1,5 minut på sig att ta ledningen. Är det han som kommer där borta i nedhukad stil? Ja, är det han så då har han chans. Är det han så har han chansen att rå på Björn Deli. Ser ni inte i bild nu, men det är han. Det är han. De är oerhört lika de här två. Och Majbäck vet han har kanske någon sekund till godo på Björn Deli. Oj, här är det ungefär en minut åkning kvar om ni ser klockan själva här. Ja, det handlar om sekunder mellan Majbäck och Björn Deli. Och oj vad han kör nu, Christer Majbäck. Nu kör han för medalj, för prispallen. Han kör för guldet. Han vet visserligen att bakom finns Kirves Niemi, Moglin och Ulvang.
Men tar han Deli, då är mycket vunnet. Jag tror han gör det. Jag tror han gör det. Fixar du detta, Christer Majbäck? Stå på nu. Nu har han 25 sekunder på sig att klara Björn Deli. Och oj vad han åker. Och oj vad han åker. 100 meter kvar att köra. Och klockan tickar den för fort jämfört med Deli mot tro. Han har 16 sekunder på sig. 50 meter kvar bara. Kommer att klara det, tror jag. 10 sekunder. Nu. Han kommer att klara det. Att fixa detta. Majbäck tar ledningen i loppet. Ja! Det är 27.56,4. 27.56,4. Han klarar det. Oj, vad händer hos dig, Örjan? Ja, nu får ni en ny personart här, för här passerar Marco Albarello en sekund efter Majbäck. In på tredje plats här, nummer 93. Herregud, klarar hjärtat av detta. Albarello alltså en sekund efter Majbäck, när det återstår 1,5 kilometer att köra. Och så har vi Torgny bakom där sen. Och så Torgny, som i och för sig såg lite sliten ut. Och så har vi Ulvang. Men Kirvisniemi kan vi nog kanske räkna bort. Han var lite för långt efter. Ja, för medaljerna i alla fall. 5,2 kilometer, han hade 14.51. Nah, han ska normalt. Han var 20 sekunder efter vid 5,2 finländare. Albarello på väg in i stadion och uppe i vallabodarna här. Nu är Albarello på väg in. Också med vittring av skön medalj. Oj. Här har vi Albarello i bild. Framme är han någonstans. Han står i någon back och glider över bron där. Där borta är han. Kommer han ner till ringarna här så ska han ha ungefär en minut på sig. Ja, jag har en tid på 26.53 vid en av ringarna. Var har vi italienaren? Där står han. Står han på stadiga ben nu? Ja, det här är stenhårt. Oj, det här är också sekundstrid. Det är sekundstrid mellan Albarello, Majbäck och Deli. Ja, Majbäck leder ju med Deli, men det här blir jättehårt jämfört med Christer Majbäck. Ja, det är sekunder. Det är... Och där står en nervös Christer Majbäck. Törs han titta på Majbäck nu när Albarello närmar sig målet? Törs han titta på nu? 40 sekunder har han på sig, Albarello. Vild i blicken rusar han in med full fart på upploppet. Ja du, det här. Han har då 30 sekunder på sig, Albarello, att straffa Christer Majbäck. Klarar han detta nu? Ja, det är på håret. Nu har han bara 20 sekunder på sig. Det är 125 meter kvar att köra. Titta på hans blick. Oj. 15 sekunder på sig. Och det är 75 meter kvar. Och nu har han bara 10 sekunder på sig. Klarar han detta utan benen? Nej. Ja, det 6 sekunder på sig, det är precis, det hänger på hårstrået att han ska kunna fixa detta. Nej, han gör det. Han går i mål där på 27.55,2 och slår Majbäck med 1,2 sekunder. Nej, Marco Albarello leder detta lopp. Åh, vad synd då, Christian. Marco Albarello slår Majbäck med 1,2 sekunder. Aj. Han var en sekund efter vid 8,5. Och slår Majbäck alltså med 2 ner mot mål. Ja, det var synd om Christer. Fy då, säger du. 27.55,2. Jag orkar inte skriva tider en gång. Där ligger Albarello. Utslagen, men lycklig kan man tänka sig. Då ska vi se. Mogren, har du honom hos dig i startörjan? Nej, men däremot så kommer Harry Kirves ner med här. Med örat lutat på ena axeln. Han har varit ute i 24.15. Han kommer få stryk av Deli. Han har ett 10-12 meter fram till mitt märke. Och Mogren ser där nere också. Hur ser Mogren? Knäppa och Kirvisniemi här. Han kommer få en 27 sekunder efter Deli. Han kommer vara 12 efter Niklas Jonsson. 28 efter Deli. 12 efter Niklas Jonsson. Jaha, hur långt bak är Mogren då? Han är ganska långt ner där, så han kommer väl ha någon motsvarande Kirvisniemi. Jaha, då är de inte med att tampas om medaljerna idag. Jag ser det. Vi kan redan nu kanske...